Ett av våra historiska flygplan i flygvapnet. J-32 Bertil Sportlansen. Varsågod. Kropp. Ja, den ingår i min... Men den här ingår i min samling av flygplan. Och jag tycker att det är ett misskönt flygplan. Den kom i skuggan av Draken, men det var ett väldigt trevligt flygplan att flyga. Och framförallt, den har ju 2 man ombord och det är alltid en tillgång. Ja, det här var ju före datorerna verkligen. Ja.